Hej Per-Ola. Hej! Du sitter alltså i Malmö och jag sitter i Umeå. Just det. Ja, och så ska vi tänkte, jag tänkte vi har en liten intervju. Lite om dig och Anna och lite om vad ni gör i Malmö. Sådär. Du har ju varit hos oss på ett höstläger för, är det 2 år sedan? Du och Anna och barnen. 1,5 år sedan är det. Ja, just det. Det blir det ju. Är det 1,5 år sedan? Inte 2,5? 1,5 tror jag. Ja, det kanske är så. Det är det nog. Var Tom med då? Ja. Ja, då var det 1,5 år sedan. Då var det 1,5. Så bra. Du är alltså Per-Ola Forsberg. Och du bor i Malmö och du är gift med Anna. Hur länge har ni varit gifta? Då börjar de svåra frågorna direkt här. Vi gifte oss 2014, så det är 6 år vi har varit gifta. 6 år. Ja, det är en sån där mattefråga. Ja, Ja. precis. Och så har ni 2 barn. Just ja, Samuel och Eleonora. Och vi väntar nummer 3, så det är vi jätteglada Wow. för. Yay, grattis. Tack så mycket, tack så mycket. I oktober så kommer nummer 3. I Vi oktober. kallar honom Moses, men Aha. vi vet inte vilket kön det blir. Det kan Så, bli en och han ska mosa. nog inte heta det sen. Just Mosa, det. precis. Mosa. Eller, på skånska säger man Mossan. Mossan är slang för mamma. Just det. Jag hörde Mossan. något sånt. Ja, men det är inte det är arbetsnamnet, inte det planerade namnet Nej, liksom. precis. Det är arbetsnamnet. Projekt Ja. Moses kallar Ja, jag det. just det. Just det. Ja, spännande. Wow. 3. Och en på gång. 2 in på gång. 3 snart. Coolt. Precis. Ja, Vad det är roligt vi det. jätteglada för. Ja, wow. Det är ju spännande såklart. Det tar över det mycket av livet när det händer. Men och ni bor ju i Malmö. Varför bor ni i Malmö för? För Varför bor vi i Malmö? du är ju från Malmö, eller? Nej, det är jag inte. Jag har aldrig bott i Malmö tidigare. Jag kommer från Höör, en liten ort mitt i Skåne. Det är inte så långt, det är 6 mil från Malmö. Just Så jag har bott i Lund innan jag pluggade. det. Men senast vi flyttade från Köpenhamn. Och vi bodde i Köpenhamn, Anna och jag, då har vi precis fått Samuel. Och då var det så att då var vi ute och reste och så frågade Gud, vad vill du att vi ska göra med våra liv? Vi kände att vi hade fått så mycket av Gud, så vi ville ge vidare det vi hade fått. Och det första Gud sa, som vi upplevde Gud sa tydligt till Anna, var att vi ska vara en familj som radikalt älskar Gud. Så det var liksom det första. Men det andra var att vi upplevde Gud säga att vi skulle flytta till Malmö för att plantera en ny församling, en vinjarförsamling i Malmö. Så därför flyttade vi hit och planterade den eller började samla människor. Och det är snart 2 år sedan vi hade vår första fest. Det är det. Just det. Det går så fort. Tiden går jättefort. Det är snart 2 år sedan alltså. Just det. Ja. Och hur känns det? Finns det någon församling där? Ja, det finns ju ett stort antal människor vi har kontakt med. Och det finns en liten kärna, ett litet frö som är jorden som växer. En liten planta, en liten grod som man ser. Så det är jättekul. Vi har nu så här coronatider så är ju allt lite upp och ner liksom. Som det är för många. Så det är svårt att träffas i större samlingar. Vi har precis börjat ta lite som vi kallar testgudstjänster precis innan corona. Så vi hann ha en testgudstjänst innan corona. Då Så ni det var jättekul. liksom, Då kom det. då ni prövar helt enkelt att ha gudstjänst bara. Precis, vi testar gudstjänst, vi testar lite allt möjligt. Vi testar lokalen, vi testar hur ska vi göra, vad är det bästa att göra på. Vi har ganska många barn, hur gör vi det bra för barnen. Vi har många vuxna, unga vuxna. Eller ja. I olika åldrar, så hur gör vi det så bra som möjligt? Just det. Wow, så spännande. Så ni är mitt i själva uppstarten
av församlingsarbete. Ja. Testgudstjänster kanske vi skulle också. Och pröva hur man gör. Man ska göra saker annorlunda på något sätt. Ja, man kan göra lite annorlunda. Och då är det ju inte så. Vi försöker vara. Vi vill ju gärna prova att göra saker annorlunda. Så att det verkligen känns som hemma. Att oavsett vem som går in innanför dörren där, ska de kunna känna sig, wow, här känner jag mig hemma. Mm. Här känner jag mig liksom som hemma direkt. Och så var det första gången jag satt mig fot i en Vinjaförsamling, så var det verkligen, wow, här känner jag mig hemma direkt. Det var liksom en känsla av att nu har jag hittat hem. Så det hoppas vi verkligen kunna göra. Och nu, just nu har vi ju inga fysiska gudstjänster. Nu har vi ju andra initiativ som många församlingar har online. Så där. Men vi hoppas snart kunna träffas i större samlingar också. Mm. Ja, ni har samma problem som alla, tänker jag, att det är, man försöker ses lite i hemgrupper, eller man har Zoom-gudstjänster eller Zoom-sändningar eller vet du, olika online-sändningar och sådär. Vad gör ni för någonting, sådana saker? Är det, om du skulle berätta, vilken typ av online-grejer gör ni? Vi har gjort några olika saker. Vi gjorde inget sånt här före, så att liksom många församlingar, små församlingar och planteringar, så har vi ju liksom kastat oss ut i det. Så vi har Zoom, vi har vår hemgrupp, och de kallar vi livgrupper. För det är liksom församlingens liv, för det står för vad vi gör. Det är, vi lär om Gud, vi inspirerar varandra och vi vandrar tillsammans. Så det är livgrupperna, de kör vi online. Zoom. Och så har vi även haft live gudstjänst. Och sen har vi haft en bön, vi kallar det bål, bön och lovsång och nattvardsk i påsk. Samling i påsk. Så det är några olika saker vi gör digitalt, och så har jag lagt upp en del andakter och lite, och hör några andra projekt på gång också som kommer. Och sen har vi gjort så att vi har ändå träffats utomhus med någon grupp sådär. Familjegruppen som vi har vi träffat någon gång på lekplats och sådär, och försöker hålla avstånd. Det är kul att se, men kom inte hit. Ja. Ja, det är lite svårt. Man är van att kramas och liksom hälsa på varandra och sådär. Så det är ju för alla liksom. Det är lite svårt att vänja sig av med sådana vanor. Ja, det är lurigt det här alltså med hur man gör. Det är inte alldeles enkelt. Och det är väldigt lätt att man tar och kramar om varandra bara för att man blir glad att se varandra, tycker jag. Precis. Så, Ja, men så spännande. Ni startar alltså församling i Malmö. Sveriges tredje stad dessutom. Det är ju coolt. Och en otrolig... vad heter det? Område där med Malmö, Köpenhamn, Skåne, den delen av Danmark och så. Väldigt mycket människor där omkring ändå. Som behöver evangeliet. Ja, absolut. En jättespännande stad och vi hade några människor som valde att följa Jesus för första gången nu. Strax för jul, så är vi jätteglada för. Mm. Och nu planerar vi för dop och vi vill ha lite andra grejer. Så det är vi jätteglada för. Mm. Så när vi började var det bara jag och Anna, så undrar man liksom, Gud, vad är det som kommer hända? Vi upplever verkligen att Gud har skickat människor och till oss. Så vi är jätteglada för det. Ja, det är fantastiskt. Vad uppmuntrande att höra. Vi pratade ju om detta någon gång. Du sa det var två familjer, eller? Två hela familjer som kom till tro samtidigt där. Precis. Men så är det ju så att med människor, många flyttar till Malmö. Så är det många som flyttar från Malmö också. Så ja. En av de familjerna har flyttat vidare. Och olika familjer, och det är ju några andra, alltså de andra församlingarna
flera andra församlingar i Malmö och församlingsplantering i Malmö har lite samma utmaning också. Mm. Men Migrationsverket väljer att antingen skicka hem folk eller att flytta på dem någonstans i Sverige. Och då liksom, det är lite frustrerande för oss. Som ju, ja. Men liksom vill bygga relation med dem och vill fortsätta lära känna dem och vandra med dem såklart. Jo, jag vet, det är många församlingar som har varit med om det. Man har fått ta emot många människor och många kommer till tro och sådär. Och så plötsligt så bara skickas de vidare någon annanstans och tappar liksom kontakter och sånt där. Det är ju inte så bra såklart. Och frustrerande för de som är kvar. Det är väldigt frustrerande för de som är kvar. Och jag tror de som blir flyttade mot sin vilja, det är väldigt frustrerande för dem också. Ja, det är mest frustrerande för dem skulle jag vilja säga. Mm. Och mest genom dem. Men det är en sorg ju. Och det är också väldigt utmanande. Men jag tänker att vi får be att Gud kan använda även det till någonting positivt. Jo, det kan han ju. Han vänder ju det mesta. Även det som vi inte tror går att vända till sånt som blir bra. Om vi låter honom. Men du hade ett ord där som du sa, salt, var det det? Nej, det har jag inte sagt. Jo, men du sa men något annat då? Ja, alltså vi har våra livgrupper som är bålkvällar och sen har vi våra saltträffar, det är precis. Ja, men precis du sa någonting med att räkna upp massa bokstäver där. Ja, det kan jag missa. Men jag vet ju vad salt är, men vi andra här som lyssnar vet ju inte vad salt är. Berätta om salt, ja, det är ju kul. Nej, det är ett nytt gäng som vi precis har träffats med en gång. Digitalt. vi tror ju väldigt mycket på gästfrihet, bjuda hem oss själva till varandra, äta mat och dela gemenskap och sådär. Det är ju lite svårare nu, så vi kör lite mer på Zoom. Men salt står för... alla vi som följer Jesus, som kallas kristna, är ju kallade att vara salt. Men salt i det här sammanhanget i vår församling står för de människorna som vill vara salta. Extra salta i församlingen. Men S står för att man ser vad som händer i församlingen och utanför församlingen. A är att man tar ansvar, man känner ett ansvar. Kanske praktiskt, men kanske också i bön, att man ber för församlingen. Be för de människorna som är i församlingen och de människorna som ännu inte är i församlingen men som man vill ska komma. Just det. Det var A, att L, man lyssnar till Gud. Gud kan tala till andra människor, men vissa människor kanske känner ett extra hjärta för, och jag vill lyssna till Gud. Vad säger Gud till församlingen? Vad säger Gud till oss? För det är viktigt att ingen har ensam rätt på att höra Guds röst. Gud kan tala till alla. Och det är viktigt att vi alla lyssnar så att vi verkligen förstår vad Gud säger till oss. Och det sista T, den fjärde bokstaven, det är att man tjänar i församlingen. Och det är ju för att man vill att andra ska få ta del av det bästa. Det bästa som vi har fått är ju Gud. Och vi vill att andra ska få ta del av det. Och då, alla kan tjäna. Men det ser ju väldigt olika ut om man står på scenen och pratar eller leder lovsång, eller man lagar kaffe, eller man ber. Eller man kör bil och hämtar människor som inte kan ta sig till kyrkan. Eller om det är helt andra saker. Om man är ute och delar ut soppa till folk som inte har mat och så vidare. Och så vidare. Men att man har ett hjärta av att tjäna. Och det är de här människorna som har de här egenskaperna. Det är de som går före liksom, och visar hur man kan vara salt. För att fler människor ska få uppleva det. Vi vill uppleva Gud för oss själva, men vi vill också att fler ska få uppleva Gud, att andra ska få möta Gud och förvandlas, få sina liv förvandlade. Så saltpersoner, eller man ska säga då, det är egentligen personer som är med och bär både vision och gemenskap på något sätt. Precis. Det är bra alltså. Det är det så. De som ser, de som tar ansvar, de som lyssnar på Gud och de som tjänar.
Ja, just det. Ja, den är grym faktiskt. Ja, men du var det, du sa bol också. Det var bön och lovsång. Bål. Just det, bål. Ja. Precis, bål är en annan sak. Jag har hittat, alla med har jag hittat på. Jag tycker det är lite roligt. Bål är stå bara för bön och lovsång. Ja. Men det är också ett bål, alltså ett bål att hålla elden brinnande. Mm. Mm. För det känner jag, det kan känna inte minst så sen som bara för några dagar sedan. Man känns lite, lite, liksom lite missmodig eller liksom, hur ska det gå och allting. Liksom virus, när ska vi få träffa alla människor som vi älskar liksom, på riktigt. Och då så satte jag mig ner och bara började spela lovsång. Och direkt så ändras atmosfären och min egen attityd ändras och min egen inställning och min liksom både mitt hopp tändes och min kärlek till Gud kände jag verkligen blev starkare. Mm. Så bål, det är ju bön och lovsång, men det tänder ju en eld i oss. Mm. När vi ber och när vi tillber Gud. Och det är ju också ett ljus, det kan ju också tända eld i andra människor. Andra människor kan få ljus och hopp när vi ber för dem. Just det. Och lovsjunger för dem. Ja, det är så sant. Så sant. Jag brukar ju ibland när jag predikar och undervisar och så likna den kristna gemenskapen vid en eld, och vi är vedträna, och man lägger ihop oss nära varandra så brinner vi bättre. Då värmer vi varandra och hjälper varandra att hålla fokus och hålla värmen och hålla livet med Jesus liksom brinnande och aktivt. Och så lägger man isär oss i våran eldstad här, liksom lägger man isär vedträna, då dör de ju efter en liten stund. De brinner lite grann fortfarande, men efter ett tag så slocknar de ju faktiskt. Så vi behöver varandra. Och vi behöver Gud. Tillbedjan, lovsång är bästa sättet. Mm. Jag tittade på... vi hade ju en webbinar igår. Du var ju med där, eller hur? Och så efter... Så där fick vi ju en tips om en film... om Vineyards ursprung eller tidiga historia. De intervjuar Bob Fulton och någon till och fru Wimber. Och där berättar de hur Vineyard startade, och de berörde lite grann det här som jag har läst och hört andra intervjuer och sånt. Hur man allra först egentligen, hur hela Vineyard-rörelsen föddes ur att man träffades några stycken som var trötta på verksamhetsförsamling och på att göra en massa saker och bara vill ha mer av Gud. Träffades ett litet hus och bara tillbad tillsammans och bara sjöng enkla bibelverser, enkla bibel, vad heter det, Bible choruses, vad heter det på svenska, bibellovsånger liksom. Och så hur Guds ande kom och bara började göra saker med dem och i dem. Och där i den, liksom i den enkla, väldigt lågmälda på ett sätt, en gitarr, 4-5 personer, och så blir de ju fler eftersom då, men bara tillbe Gud, och någonstans där så startar hela Vineyard-rörelsen i Guds tillbeden, i det där enkla lilla hemgruppsmötet liksom, och längtan efter Gud i det. Jag tycker det är vackert. Det är precis det. Bön och lovsång där. Bål. Det är bra. Mm. Får se vad som kommer från det då. Kanske blir en ny våg. Ja, precis. Nej, men det är viktigt att be och tillbe Gud alltid. Mm. Det är det första, och det är liksom kärnan på något vis i, alltså, intimiteten med Gud är ju kärnan i allt, alltså, och grunden. Mm. Mm. Men hur är det att vara församlingsplanterare? Det är väldigt roligt och väldigt utmanande, kan man säga. Ja. Men det är ju, alltså jag har aldrig någonsin ångrat det, och jag har aldrig någonsin tvivlat på att vi är på rätt plats. Och det är fantastiskt roligt och det är fantastiskt lärorikt. Ja, alltså redan tidigt, det är ju så,
det är väldigt enkelt. Om inte jag och Anna gör, i början var det Anna och jag och Samuel i alla fall. Men om inte vi gör det så är det ju ingen annan som gör det. Om inte vi går ut och bjuder in människor så är det ingen annan som bjuder in människor. För det finns inga människor. Om inte vi ber för någon så är det ingen som ber. För det är bara vi som ber. Det är bara vi som är där. Om inte vi tillber Gud och läser Bibeln så är det ju ingen som i vår församling läser Bibeln. För det finns ingen annan. Alltså det är väldigt enkelt. Alltså, det ligger så press på en. Men det också det tvingar ut en, ur ens komfortzon. På ett väldigt, väldigt bra sätt. På så vis att man tvingas ta lite risker. Och det är superkul. Och det är dels det. Så själv växer, har jag vuxit väldigt mycket. Men det andra också är att man får ju möjligheten att vara lite kreativ och göra precis som man vill. För det finns ju ingen... Det är ju ingen verksamhet att underhålla liksom. Utan man kan bara bestämma själv vad vill man göra. För oss var en av de sakerna som var viktiga i början, och det är det fortfarande, det är att hålla fester. Bara roliga fester och bjuda in alla möjliga som man träffar. För vi tycker det är roligt och vi tror det kännetecknar Guds inbjudande karaktär också. Och gästfrihet. Och det är lätt att bjuda med människor liksom. Så det är jätteroligt. Just det. Och bara, sen har vi två små barn också liksom. Bara parten rätt upp och ner. Ja, alltså de har ju varit ganska barnvänliga. För det är det andra jag skulle säga, att vi har ju våra barn och de är ju med för det mesta, på det mesta. För det är ju sån är vår familj. Ja, och då får de vara med. Och då präglas ju liksom vår församlingsplantering av det också, av vår familj. Och vi vill ju såklart det är därför vi startar det här SALT. Vi vill ju att det ska vara fler som präglar församlingen, att det är fler som att det inte bara är Anna och jag som liksom säger allt och visar allt och gör allt och bestämmer allt, utan att man liksom fler människor får möjlighet att sätta prägel på gemenskapen. Men det blir ju vår lilla familj som sätter mycket prägel i början. Väldigt mycket. Och det har varit jätteroligt. Det har varit väldigt roligt för våra barn också. Tror jag de tycker har varit kul. Just det. De är med liksom och gillar det. Alltså, jag har ju sett dig på Facebook, och nu är det ju tips då för alla som har Facebook att leta upp Per-Ola när han sitter i en pingvindräkt. Eller? Och vad gör du för något? Titta på datorn eller något? Jag tror jag skriver någonting väldigt viktigt. Ja. Det är fantastiskt. Det ser ut som du sitter och skriver på din avhandling eller något. Just det. Jag brukar klä på mig den här dräkten när jag skriver, för det är lite lättare då. Eller? Det får mer inspiration då. Min turdräkt, eller min inspirationsdräkt, just det. Precis, precis. Men det var alltså inför en sån party, eller hur? Ja, precis. Vi har ju, min fru Anna är ju från Danmark, så vi har importerat några danska traditioner. Ja. Och en dansk tradition som är rätt stor i Danmark, det är ju fastelavn, alltså en fastlagsfest. Och det är en utklädningsfest som man klär ut sig. Och så står man på en tunna, det är lite som en piñata, det är inte riktigt... Danskarna säger inte att det är en piñata, men det är väl lite som en piñata. Så det enda som är ett läkare och pris för bästa utklädning. Sådär. Och det har vi, så den har vi hunnit ta. Det är vår tradition, vi gör alltid så. Vi har hunnit ta den 2 gånger. Så det är jättekul. Och det gjorde vi också nu i februari. Så vi har några olika fester som jag tänker att vi ska vara våra traditioner att man har. Så man alltid har några fester. Alltså, just det. För det är en av dem. Vilken bra idé. Vilken bra idé att ha traditionsfest. För det precis. Kan jag ju tycka. Vi har ju funnits i 20 år som församling. Och det är som, ja men. Vi hade ju 20-årsfest och det var ju ett stor balans naturligtvis. Men annars då, när har vi fest liksom? Vad har man för fester? Det skulle ju vara en bra idé faktiskt att ha återkommande högtider på något sätt. Blir det ju egna högtider, eller om man ska säga festhögtider. Smart. Precis, och vi har ju inte hållit på så länge, men det är några vi har etablerat redan. Vi har hunnit ta dem en eller kanske 2 gånger. Men vi har några fester som vi brukar ha. Vi brukar, fast landsfesten brukar vi ha, så brukar vi ha en, vissa ber ju på nationaldagen, men vi har fest istället. Ja, just det. Vi har en grillfest på nationaldagen.
För de flesta människorna gör ju inte så mycket för nationaldagen. Alltså, de flesta är inte så nationalistiska att de går runt i Sverige direkt hela dagen och visar flaggor, utan man är bara glad att man är ledig. Liksom. Mm. Och sen brukar vi ha en höstfest, en pumpafest där vi har tävling i karotpumpor, och så brukar vi ha en julfest. Alltså typ Halloween, eller? Ja, precis. Typ Halloween. Vi brukar inte ha vissa utklädda, men de flesta brukar inte vara utklädda då, utan det är bara mer... vi har en fest på hösten. Mm, just det. Som vi kallar pumpafest. Ja. Eller jag har gjort det 2 gånger. Men det brukar vara trevligt, så kan man pyssla lite. Och vissa är ju extremt kreativa och duktiga. Vi har några riktiga konstnärer som är superduktiga på att carva ut konstverk. Mm. Så det är alltid kul. Just. Hur blir din pumpa då? Blir den snygg eller blir den... Jag är nog ingen pumpakonstnär. Ingen pumpa. Men efter att ha gjort första gången är det inte så lätt, men sen har man ju lärt sig lite teknik så, då blir det ju lite bättre. Övat upp dina pumpa skills. Ja, precis. Man får lära sig mycket när man planterar församling. När man planterar församling, då måste man vara villig att lära sig mycket. Just det. Ja, men det är ju sant. Och nu håller du på att lära dig streaming då, som alla andra stackars pastorer i små församlingar och sådär, som måste se till att det funkar allting. Precis. Precis. Ja, men precis. Så man får lära sig mycket. Och nu har vi inte riktigt bestämt hur vi gör på... jag tänkte ha en gudstjänst nu om en dryg vecka. Men jag tror vi ska försöka ha någon slags friluftsgudstjänst som vi kanske också streamar. Okej. Vilken tid har ni gudstjänst? Är det på förmiddagen eller eftermiddagen? Vi tänkte ha dem på eftermiddagen. De vi hade planerat sedan tidigare, före den här coronakrisen. Nu har vi haft det på förmiddagen. Alltså de har streamat, för då kan man streama den förmiddagen och sen kan man ju se den hela dagen och dagen efter. Så då har vi haft det klockan 11 sent. Mm. Men det är ju tips. Man kan gå in och kolla på er friluftsgudstjänst också. Just det, precis. Heja på lite. Absolut. Ja. Det är jättekul. Ja. Ja, vi kör ju klockan 11 här uppe. Och den här terminen i alla fall. Sen får vi se vad som händer efter det. Men vi gör gudstjänst klockan 11 hela den här terminen ut. Som vi streamar också då. Man kan följa. Så kommer vi nog att ha lösa det så att man kan följa det både på YouTube och på Facebook-sidan samtidigt nu då, från och med nästa söndag. Hoppas jag. Och det är ju det här med streaming. Det är ju roligt att lära sig. Liksom. Det är kul att hålla på med också. Det är inte så att det är tråkigt, eller? Vad tänker du? Det är superkul. Det är intressant. Man inser när man väl börjar gräva sig ner i det hålet, så finns det ju otroligt mycket att lära sig. Alltså man kan ju ta en mobiltelefon och Facebook Live och klicka kör. Det är ju ganska enkelt. Ja. Men sen när man väl börjar göra det mer avancerat, så blir det ju, kan det snabbt bli ganska avancerat. Ja. På många sätt. Och ganska snart så kan man få till en sån här telefonintervju. Eller liksom en över nätet intervju. Just det. Mm. Precis. Så det är ju jättekul. Nej, men det är ju fantastiskt med streamingmöjligheter och sådär. Alltså hade det här viruset kommit och vi inte hade haft det, då hade ju då hade man ju fått lösa det på annat sätt. Kyrkan har ju klarat många pandemier genom världshistorien också. Och överlevt allt samman. Värre pandemier än den här dessutom. Vilken värre pandemi. Ja, det var ju bara 1900-talet haft värre pandemier än denna. Så att, Alltså du är ju läkare. Hur känns det? Och Malmö, det är väl ganska mycket corona hos er, eller? Har jag inte hängt med det sista här, men... Ja, alltså det har inte riktigt tagit fart i Skåne. Det börjar väl så smått nu öka. Men jag har ju jobbat som läkare. Jag har varit runt på en del äldreboende just för provtagning då. Och nu har det börjat sprida sig en del på äldreboendena. Och även i befolkningen i övrigt.
Så att, men jag tror, de tror ju det att det värsta ligger ju framför tyvärr, i Skåne. Så de sa väl någon gång i juni trodde de att toppen skulle vara. Aha, jag trodde ni hade passerat toppen redan, men att det bara var här, det var liksom senare. Men så du ser, du jobbar med det en del också då, så är det klart, då ser du det en del naturligtvis. Om du åker precis, runt. Bara för, när var det senast jag var ute? Kommer inte ens ihåg, det var en helg när jag var ute och körde, jag gjorde provtagningar på hela fall. Och då hittade vi ett antal coronafall. Ja. Ja, det är inte så kul. Det är fel plats också att ha dem på. Ja, precis. Det är ju, det är precis de man vill skydda. Så jag menar, vi andra är i liksom arbetsförhållanden. De flesta av oss klarar ju sjukdomen utan några större problem. Men det är de gamla och svaga. Det är de man vill skydda ju. Mm. Såklart. Ja. Jag går tillbaka till det med församlingsplantering och till det ni gör, du och Anna. Vad är det roligaste med det? Vad är det som är liksom, ja, men det som driver, det som gör att det känns, ja, men det här är ju kul att göra liksom. Ja, men absolut roligaste är ju att bli ett äventyr med Gud. Jag älskar äventyr och det är verkligen ett äventyr med Gud. Alltså att bara generellt sett att leva för Gud är det bästa man kan göra. Att säga ja till Gud. Om Gud kallar en eller sänder en någonstans, så att säga ja är det bästa. Att säga nej är det sämsta man kan göra. Eller, och det näst sämsta man kan göra, det är ju att säga senare. Jag ska göra så, men inte nu. Inte nu, men sen. Det är ungefär lika dåligt som att säga nej. Men att säga ja till Gud är det bästa. För att det är ett äventyr med Gud. Och det är ju, vi har lärt känna så otroligt många människor på den här korta tiden och fått otroligt många av våra konversationer och sett fantastiska människor. Alltså människor har beslutat följa Jesus, det har hänt alla möjliga, alltså bönesvar och alla möjliga människor vi har inte kunnat drömma om. Hur ska det här liksom gå? Hur ska det här, vad är det som kommer hända? Det är omöjligt att förutse. Men Gud, om vi är trofasta, så gör Gud sitt och liksom och backar upp. Och vi har vuxit, alltså vi har vuxit i intimitet med Gud, för det måste man, för man måste hålla sig nära Gud, för annars går det inte. För det, vi kan ju inte klara det här med egen kraft, vi behöver ju Gud, vi är helt beroende av att Gud verkar genom oss. Och vi har kommit närmare varandra, Anna och jag, och familjen har liksom blivit sammansvetsad på ett sätt. Och vi har kommit närmare de andra vinjarkyrkorna ju i Sverige. Inte minst dig, till exempel Umeå vinjar som jag har satt på. Det har varit jätteroligt. Och som jag har träffat också på sommarläger och annat. Och sen att man kan liksom drömma fritt. Alltså hur kan vi göra det ännu bättre? För jag vet ju att... att människor ska möta Gud, det är liksom det bästa. Det är det bästa för alla människor. Att verkligen få uppleva Gud och följa honom. Och hur kan vi då göra det? Att man kan få vara kreativ och tänka fritt. Liksom. Det har varit jätteroligt. Och vi har fått jättebra kontakt med de andra församlingarna här i stan. De är fantastiska. Det är ju fantastiskt roligt. Många sätt. Och det är jobbigt också, som jag sa, det är utmanande, men det är genom utmaningarna vi växer, genom utmaningarna vi mognar. Jag skulle just komma och fråga dig, vad är det svåraste då, eller det jobbigaste eller det tråkigaste? Men nu vänder du det till något bra också, men... Ja, nej, men alltså den största utmaningen är ju, det är svårt att säga, en stor utmaning är tidsbrist. Vi jobbar, vi har små barn och vi planterar församling. Så tid är ju en bristvara. Men det är det ju för alla människor. Vi har ju lika mycket tid allihopa. Man kan känna ett väldigt stort ansvar. Det är ett stort ansvar på oss, på mig och Anna. På ett sätt. Just det. För om inte vi gör någonting, i alla fall till en början, så blir det ju ingenting. Alltså det är Gud som växer på församlingen, men han verkar ju genom oss. Alltså det är vi som, om inte vi går ut och bjuder in människor, så,
så kommer det inte komma så många i alla fall. Även om Gud kan skicka några såklart. Så det är ett stort ansvar. Och men samtidigt är det också en övning att säga till Gud att Gud, det är ju din församling. Det är inte min församling, det är inte vår församling. Det är Gud, det är din församling. Malmö Vingård, din kyrka. Så, men det är ju stort. Och att lära sig nya saker, det är ju, tycker jag, bara roligt egentligen. Men det är klart, det är samma där. Då ska man måste ha tid till det här med streaming. Då ska man ha tid till att lära sig allting om stream. Och så vidare. Så det är många saker. Och sen är det ju, men det tror jag är lite sunt. Man kan känna en slags frustration, för man vill att det ska hända ännu mer och ännu fortare och växa ännu mer och ännu snabbare. Och det tror jag är sunt, att man har den viljan och liksom övertygelsen att det här ska växa. Det här kommer absolut växa. Vår församling ska växa. Det tror jag är nödvändigt för att för att det ska funka. Men samtidigt kan det bli liksom så. Vad säger du? För att den ska göra det. Ja, men precis. Jag tror det är det. För man behöver den drivkraften. Liksom. Mm. För om man nöjer sig. Ja, men vi är rätt så nöjda. Nu är vi 15 personer. Nu är vi nöjda. Alltså, det tror jag är farligt. Och det tror jag också är obibliskt. Jag tror aldrig man ska vara nöjd. För det finns alltid människor som inte har talat om Jesus i sin stad. Mm. Och det finns alltid människor som har det svårt på olika sätt. Som man kan hjälpa. Så vidare. Så det är ju den... Och samtidigt måste man ska man vara tacksam och glad för allt det goda som Gud har gjort och Gud gör i gemenskapen redan. Så att det är den spänningen man är i hela tiden. Mm. Ja, det finns ett engelskt ord som heter content. Att man ska vara content. Men vad... Tillfreds har jag för mig, brukar försöka översätta det med. Men inte nöjd. Inte nöjd med hur många som känner Jesus. Inte nöjd med hur mycket av Guds rike vi ser. Men vi ska vara tillfreds liksom ändå med vår relation till Gud. Och med att han finns och han gör grejer och sådär. Det finns något vackert att vara tillfreds. Men det är någonting kan vara någonting... Om man säger, det beror på vad man menar när man säger nöjd naturligtvis, men om det innebär att man bara lutar sig tillbaka och slutar verka för Guds rike, liksom, då blir det något destruktivt av det. Nöjd låter liksom som man är klar lite grann. Eller hur? Ja, och det är jättesvårt. Och därför, det är en annan aspekt. Som Anna tycker är väldigt viktig och som jag också tycker är viktig. Men det är ju det här att man lär sig att vi har fokuserat väldigt mycket på att hålla sabbaten. Att verkligen stänga ner, att verkligen njuta av Gud, njuta av varandra, vila, ha det roligt. Att man verkligen gör det. Det är superviktigt. Alltså att man jobbar hårt, men sen också att man vilar ordentligt. Och att man lever i tacksamhet för allt det goda som Gud har gjort. Så att... vi vill se så mycket mer och samtidigt är vi så tacksamma för allt det som vi har fått och allt det vi har gjort i våra liv, i vår familj och i församlingen också. Ja, så bra. Så bra. Och vad skulle jag säga? Nu tappar jag bort. Nu glömde jag bort vad jag skulle säga. Men fantastiskt att höra. Jo, nu kommer jag på. Det här, ni var ju två stycken egentligen då. En familj, två vuxna och två barn som flyttade till Malmö från Köpenhamn för att starta församling. Många andra samfund och också inom Vingård så gör man ofta så att man flyttar ett gäng liksom. Man är fem, sju, tio stycken som flyttar för att starta. Och eller så... Så vissa samfund, de gör ju storsatsning så att man är flera hundra de första månaderna. Liksom. Och folk reser dit från alla möjliga håll bara för att vara med första, för att dra igång det på något sätt. Hur kändes det att flytta bara två liksom? Utan ett team som backar upp. Och ni flyttar ut där som ensamma på något sätt ut i Malmö. Precis. Precis.
Alltså det kändes bara spännande, jätteroligt. Och jag tror på ett sätt var det, alltså vi har ju varit engagerade i församling väldigt mycket i våra liv. Men vi har aldrig lett församling på det sättet. Och vi har aldrig varit med i församlingsplantering heller tidigare. Man kan säga så, om någon skulle fråga mig, ska man flytta med ett team eller utan ett team, så skulle jag säga flytta med ett team. Alltså absolut, flytta med ett team. Om du kan. Det är för att livet blir så mycket enklare och det går mycket snabbare att komma igång med en verksamhet. Mm. Och när du väl gör det så går det mycket fortare och växa. Men jag har aldrig ångrat vad vi har gjort. Och jag tror också, alltså, för jag bad lite över det också innan. Och då upplevde jag Gud säga att Gud kommer ge oss ett team på plats. Och det är liksom, det är ju helt fel. Så ska man inte göra enligt alla böcker och så här, om samhällskontering. För hur ska det gå liksom? Men det var den strategin Gud gav oss. Och den har fungerat. Ja. För då började bildas ett team. Men det är klart, men det är ju också en hel vetskap det där, alltså med teamdynamik och rätt människor och rätt. Men om jag ser på några av de människorna som Gud har skickat till vår gemenskap, så blir jag liksom, jag blir nästan tårögd. Alltså de är så fantastiska människor som har kommit till vår församling. Vi har inte, vi har bett för dem. Men vi hade ingen aning om att de levde, att de existerade för att vi flyttade hit liksom. Och så har Gud sänt dem till vår församling och det är bara enormt starkt. Det är fantastiskt. För man kan säga så, man kan inte göra det själv. Det är omöjligt att göra det själv. Man måste ha hjälp. Man måste vara fler människor som gör det. För att det ska bli. Så finns det många olika sätt att ha församling liksom. Men bara det att göra en bra gudstjänst. Vi vill göra en bra gudstjänst till exempel. För att människor, just så att människor ska känna sig välkomnade när de kommer och känna att de får en bra upplevelse och bli hälsade på och välkomnade. Eller om man säger att man ska hålla en bra fest. Varför hålla en bra fest? Det är svårt att göra om man är en eller två. Det är lättare om man är flera. Så några kan stå och laga mat, några kanske hälsa välkomna, någon kan göra något annat, jag kanske har någon lek med barn. Ja, absolut. Ju fler man flyttar med, desto bättre. Men alltså, man kan prata väldigt mycket om det här, hur man ska plantera församling istället. Det är klart att ha ett team med, kan ju också medföra vissa problem. Det viktiga tror jag, om man nu funderar på att vara med och plantera församling eller vara med på ett församlingsplanteringsteam, det är ju att man verkligen vet att man är kallad eller att man är sänd för att göra det. För att vi vet här, Anna och jag, vi är här och vi vet att Gud har kallat oss, Gud har skickat oss hit. Och därför, vi behöver inte tvivla, vi behöver inte tänka på att göra någonting annat, vi ska inte vara någon annanstans, vi ska inte göra någonting annat. Vi är på rätt plats, i rätt tid. Är man osäker på det, då kan det bli väldigt jobbigt för att alltså, bara flytta till en ny stad eller till ett nytt land eller ett nytt sammanhang, det är ju, det i sig är ju jobbigt för alla människor oavsett vad man gör där liksom. Och sen lätt om man inte har en stark känsla för att det är det här vi ska göra, tappa liksom lusten och tilltron på det kanske om när det går emot en. För det gör det ju också. Allt går ju inte spikrakt framåt alltid, utan det går ju där emot också ibland liksom. Absolut. Och det är många bakslag och många tillbakagångar och många ting. Och nu äntligen yes, och sen blir det någon stor tillbaka bakslag. Det är det ena. Och sen det andra. Man har en bild av hur det kanske ska bli, se ut. Men det blir inte allt som man har tänkt sig oftast. Alltså det är ju något helt annat. Man måste ju anpassa sig. Man måste ju anpassa sig efter hur det är på, ser ut på platsen. Vilka människor är det man möter, vad är det för kontakter man får, liksom geografiskt, var ska man vara, alltså man kan inte bara vara man kan inte bara ha sin sån fantasi. Gud kan rätta en bild, Gud gav oss en bild om vad vi ska göra, men den sa ju inte exakt hur ska det se ut, utan det mer vilken typ av gemenskap och så vidare. Ja, det är sant. Om du skulle karaktärisera vad det är ni vill bygga för någonting. Typ av gemenskap, sa du. Måste jag hugga på den. Om du skulle försöka karaktärisera.
Jag vet, när vi bad för Malmö Vineyard och Malmö, så såg vi en bild. Och det var bilden av en eldstad. Det var hela familjen som samlades framför eldstaden, hela tjocka släkten. Det var varmt och det var mysigt och det liksom luktade gott från röken, från elden där. Och det liksom fanns bara choklad, man kunde dricka och det var liksom sån supermysigt ställe. Så upplevde vi Gud säga, det är dags att gå ut och bjuda in fler människor till den här gemenskapen. Det är dags att gå ut på gatorna, i städerna, i parkerna, bland husen, överallt, och gå ut och bjuda in människor in i hans familj, in i hans hus, i Guds hus. Och Gud säger till människor att du är älskad, du är önskad, du är välkommen. Så det är den bilden och den känslan jag har. Och det är ju, alltså vad är det då? Jo, det är en varm gemenskap, en kärleksfull gemenskap. Alla kan komma in direkt från gatan. Mm. Men det är också en gemenskap som aktivt går ut och bjuder in människor. Just det. Har ni mycket sån verksamhet där ni går ut liksom och bjuder in? Eller är det mer att man gör det i vardagen med människor man träffar på sitt arbete och skolan och sånt där? Eller? Ja, vi har faktiskt inte gått ut så mycket så där, bara på stan och ställt oss och bjudit in folk. Det kanske är något vi ska göra mer. Vi har inte gjort det så mycket. Vi har bjudit in de vi träffat på naturligt i livet. Liksom. Och försökt vara väldigt liksom, intentionella, avsiktliga i hur vi tänker kring det där. Då. Alltså att man tänker på det. Jag har ju bjudit in många från... Alltså till exempel, vi har små barn som är på lekplatser. Det är väldigt lätt att börja prata med andra människor på en lekplats. Och det är lätt att... Ja, det är samma hundägare, så är det lätt som hundägare pratar med andra hundägare liksom. Det är samma när man småbarn, det är lätt att börja prata och då är det lätt att bara bjuda med folk. Och så har jag bjudit med kollegor, jag har bjudit med innebandykompisar, jag har bjudit med lite alla möjliga människor. Och sen vår förhoppning är att man skapar en kultur av att bjuda med andra människor. Så att fler människor bjuder med andra människor. För jag tror oftast är det mest effektiva, att man bjuder med människor som man har någon relation till. För det, men det har dykt upp människor som ingen har känt och som ingen har någon aning om vem de är. Som bara kommer. Som bara kommer också, absolut. Så det funkar ju också. Men relationen är ju viktig för oss. Och att jag brukar tänka det att det är... Ja, förlåt. Säg klart. Nej, men bara så att alla känner sig sedda och välkomna liksom, på ett personligt sätt. Liksom. Ja, jag brukar tänka att det är viktigt med gatuevangelisation om man tar det då, eller dörrknackning eller vad det nu kan vara, som är lite mer liksom pannkakskyrka eller sånt där som vi gör ibland när det inte är coronatider. Jag har lagt ner pannkakskyrkan för tillfället. Det känns lite som att kyrkan ska inte stå och säga kom och få corona. Vi delar ut här. Gratis coronapannkakor. Så vi har lagt det på is lite grann ett tag. Men annars så brukar vi göra det en gång i månaden faktiskt. Har vi försökt med sista tiden. Men jag tänker att det är ett sätt. Men det är väldigt få egentligen som kommer in i församlingen på det viset. Vi får faktiskt be för folk relativt ofta till frälsning och för andra saker naturligtvis, men även till frälsning där. Men det är väldigt få av dem som dyker upp i församlingen eller någon annan församling. Så jag tror ju väldigt mycket på det här med att dela evangeliet i de nära relationer man har redan, som inte försvinner utan som kommer att finnas kvar också, där man kan liksom följa upp bättre och man kan visa med sitt liv vad det innebär att vara kristen på något sätt. Så det är nog det naturliga, eller det är det ju, det är det naturliga växtsättet för en församling egentligen. I den allra första kyrkan så talar man ju om att evangeliet smittade faktiskt till människor runt omkring sig. Mer än att man skulle ut och predika på gatuhörnen. Så det gjorde man ju både och. Men...
Ja, spännande. Vad roligt att prata med dig, Per-Ole. Och bara höra lite grann om hur det funkar, hur det är och hur det går och sådär. Nu är ju siffror inte så viktigt, men hur många är ni ungefär nu då, efter 1,5 år? Ja, det är väldigt svårt att säga. Många är sådana här coronatider. Ja, man kan säga att vi var ju ett gäng. På den första gudstjänsten var vi 48 med barn. Men det var ju också människor som bara tittade på, eller så, som bara kom förbi och ville kolla. Men vi kände ju alla som var och kom. Vi visste vem alla de var. Ja. Det var några som ni visste också var med i andra församlingar som kom och sådär kanske. Ja, det var egentligen bara en familj. Ja, okay. Som var med i en annan församling av dem. Mm. Jag tror faktiskt det var de enda. Men som sagt, sen dess har Migrationsverket skickat iväg några människor, flera stycken, ja. Och några andra har flyttat, och jag vet faktiskt inte riktigt hur många vi är nu. Vi är ett gäng som träffas till de här livgrupperna då, online. Mm. Två stycken alltså, två livgrupper. Ja, precis. Tisdag kväll och söndag förmiddag. Ja. Och även där, vi har ju ett gäng som träffas digitalt. Och sen ett gäng som inte så gärna träffas digitalt, men som kanske ser livestreaming och sådär. Det är svårt att säga. Men vi är kanske... Vi är kanske 15 vuxna eller sådär som kommer varje vecka, plus barn. Vi har ganska många barn. Mm. Och sen har vi några till som kommer ibland. Lite mer utkanten liksom. Precis. Spännande. Ja, vi ska börja dra ihop det. Jag ska inte ta hela din kväll. Men jag tänkte ha några sådana här frågor till. Några snabba så. Vad gör du för att vila? För att slappna av ordentligt? Det var en bra fråga. Jag har precis börjat spela lite mer schack. Det tycker jag faktiskt är väldigt roligt. Spela. Ja, just det. Men så spelade jag lite för mycket, så jag fick sluta. Det blir inte vila ändå sen. Ja. Nej, precis. Story of my life. Jag hittar något och så blir det smukt. Men... Nej, men jag alltså idrott, så jag mår väldigt bra av idrott. Alltså spela innebandy eller något annat. Det är ju väldigt avkopplande, tycker jag. Och jag själv så jag håller faktiskt på att skriva en lovsång som inte riktigt färdig, men så hoppas jag bli färdig snart. Så det tycker jag är spännande. Får vi höra något? Nej, tyvärr. Inte nu. Nej, det kommer snart upp. Det kommer? Okej, du måste finjustera först. Ja, den är inte färdig, men den är, börjar närma sig. Och jag är ju ingen, jag kan ju inte sånt. Alltså, jag är ju amatör. Men det är ju roligt. Jag gillar det. Och det är ju väldigt avkopplande. Ja, det är sant. Sitta och spela och sjunga och komponera måste vara skönt, liksom. Avkoppling. Tänka helt på något annat, sådär. Precis. Men visst spelar du paddel också? Ja, precis. Jag har haft lite uppehåll, men det tycker jag också är superkul. Jag vet inte ens vad det är. Men det är typ tennis fast squash eller något. Eller? Precis. Det är bland annat mellan tennis och squash. Det är typ som tennis. Okay. Jag har lite mindre och sen man 2 mot 2 och så kan man slå i väggen också. Det är superroligt. Det är Varför heter det paddel? Det vet jag inte. Bara för... Okay. Jag tänkte få lösning på det här, men det gick inte. Nej, det får man nog googla. Jag tror den uppfanns i Spanien, den här sporten. Den är väldigt stor i Spanien. Den börjar bli väldigt stor i Sverige också. Ja, jag vet. De bygger paddelhus här och där. Eller hela anläggningen. Men, så... Vad finns det att veta om dig som vi skulle vilja veta, men vi vet inte om att vi vill veta det?
Det var en svår fråga. Vad ni vill veta, men som ni inte vet att ni vill veta. Ja. Det var ju en sån här interesting fact. Jag vet inte om det finns många interesting facts. Du har ju inte fått de här frågorna i förväg, utan det är alltid helt oförberett för dig. Bara ja, ja, precis. Ja. Jag är precis. Interesting facts. Mitt namn, det är ju inte så intressant. Mitt namn är ganska konstigt, Per-Ola. I alla fall för folk som inte kommer från Sverige. En gång, när jag var på språkresa i Tyskland, så trodde de att jag var en tjej. För mitt namn var tjejna. Så då blev jag inkvarterad på ett rum med en annan tjej. Hos en sån värdfamilj. Den andra tjejen tyckte inte alls det var så roligt. Men det gick bra, det gick okej. Hon, det är liksom, men de tog Per-Ola slutar på A. Slutar på A, precis. Det är många, det är inte som man, många Ola, men alltså, internationellt så tar man ett namn som slutar på A, så är det oftast tjejerna. Alltså. Ja. Per-Ola, det är liksom lite konstigt. Och man i andra länder, det är ju ingen som kan uttala det. Så. Nej, just det, det är sant, det är ovanligt. Det är väldigt, väldigt skandinaviskt, ja. Och när jag träffade Anna och i Danmark där, så tycker de, eller det har de inte sagt till mig sådär, förutom på bröllopet, men att Per-Ola, det är ett väldigt konstigt namn också. Och Oslo Vinjards gamla före detta pastor Ole Petter. Ja. Norrmännen gillar också dubbelna. Men så då kallar de mig Ole Petter och tar och blandar ihop mig och honom. Aha, och så det var lite annat förvirrande. Ja. Här uppe i Norrland så är ju dubbelnamn ganska vanliga faktiskt. Och alla möjliga konstiga dubbelnamn. Så okay. Per-Ola räknas nog som ett väldigt standard, skulle jag säga. Ett väldigt, väldigt normalt namn. Men vad skönt, jag kanske flyttar upp där. Så känner jag mig inte så konstig. Liksom. Nej, jag tror du skulle känna dig väldigt hemma helt enkelt. Att ja, du stack inte ut på något sätt med namnet i alla fall. Nej, just det. Precis. Mm. Ja, här finns alla möjliga konstiga varianter. Det är som när jag, på 90-talet när jag bodde i på Råslet, så var jag ju pastor i en församling i Jönköping då, en liten församling vi var knutna till Allians och EFK. Och då var ju i EFK hade de en sån här strategiavdelning i samfundet. Där jobbade två stycken personer då. Och den ena har också varit med i Vinjard en hel del och varit på sommarläger en del och förkunnade för något år sedan. Var en av huvudtalarna för några år sedan. Han heter Kjell Axel. Det är ganska ovanligt. Men det roliga var att hans kollegor då, de var två som jobbade med det här strukturstrategitänkandet. Så det var Kjell Axel och Knut Bertil. Det var bra team där. Två riktigt ovanliga dubbelnamn liksom. Kjell Axel och Knut Bertil. Jag kommer ihåg dem för dem. Ja, Kjell Axel kom ihåg från Vinjard också. För han har varit mycket involverad i Vinjard. Men jag kommer ihåg dem för de försökte värva mig ett antal gånger, Knut Bertil och Kjell Axel, till församlingsplantering inom EFK då, på 90-talet. Ah, okay. Jag utbildade mig till församlingsplanterare. Därför är det så kul också att höra dig. När jag gick på Kortebåskolan, min pastorsutbildning, så fanns ju inte pionjärpastorsutbildningar. Det existerar ju inte. Så jag slog ihop, liksom, man kunde bli pastor i traditionell församling eller så kunde man bli missionär. Jag kombinerade de här två och tänkte att det blir ju en bra pionjärpastorsutbildning. Så det var faktiskt min plan att bli pionjärpastor och plantera församling då. Sen har det alltid blivit så att jag kommer in i steg två liksom, där jag har funnits. Så jag har aldrig planterat någon församling. Än, ska man säga. Just det, precis. Ja, en Knut Bertil och Kjell Axel. Så Per-Ola känns liksom ganska plain på något sätt. Ja, just det. Ja, precis. Det är standard.
Ja. Jag kan tänka att Skåne är ovanligt. Och ja, även utanför Sverige. Det är ganska ovanligt i Skåne, som sagt. I Danmark är det ännu ovanligt. Ja. Ja. Så där man lite... Ja, han har lite fun fact där. Ja. Det är bra. Ja, men får vi be för dig? Och för er? Ja. Och för er det ni gör, liksom? Ni får väldigt gärna be för oss. Och Anna hälsar jättemycket. Hon vill gärna vara med. Men hon är väldigt trött på grund av sin graviditet, så hon behöver så mycket. Ja. Så ni får väldigt gärna be för oss. Har hon fått stor mage nu? Nu börjar den synas. Hon var varit irriterande, för innan tycker hon bara hon har sett lite tjock ut. ja. Sådär, innan man riktigt kan se att hon är gravid. Liksom. Ja. Men nu börjar man kunna se att det är ju, det är inte bara liksom massa extra pasta och bakom. Inte bara lagt på sig. Ja. Nej, det är nog en bebis där inne också. Ja. Så att det börjar. Jag har ingen bra bild att visa. Nej, det är bara. Men vi är så glada att ni var här uppe för 1,5 år sedan och hälsade på oss och berättade lite om vad ni håller på med och delade och så. Och att vi får ha relation med er och kontakt med er. Vi vill så gärna välsigna er och be för er mer. Och om det är så där, tänker jag, är det saker ni behöver förbön för som ni känner, då skulle ni kunna skicka det till församlingen. Så ber vi för det på någon söndag till exempel. Eller så. Tänker jag skulle kunna vara en bra grej. Det var ju jättekul, det var ju fantastiskt igen. Det är bra. Ja, nej, för jag tror vi känner att ja, men ni är viktiga. Vi vill. Det är liksom längst upp i norr och längst ner i söder i Sverige, men så det är liksom maxat avstånd så här mellan oss. Just det. Men ändå, det finns i hjärtat, är det nära. Ja, vi håller med. Vi känner oss väldigt hemma när vi är uppe och ser och med på församlingshelgen där. Det var ju det är fantastiska med. Ja, har ni fått ta hit er mer gånger, får vi se. Ja, precis. Ja, men då ber vi. När viruskrisen är över så... Ja, precis. När man kan börja resa igen på något sätt. Ja, men då ber vi. Himmelske far, tack för Perola, tack för Anna, tack för barnen. Tack för Malmö Vinjard. Tack för deras längtan och vilja och tjänst att vara finnas där och plantera. Vi ber att du kommer med din välsignelse. Vi ber att du kommer med din helige ande. Vi ber att du kommer med kraft, uthållighet, skärpa, men också riktning och liksom fokus på vad som ligger framåt. Vi ber att du ska hjälpa dem att hitta rätt områden att satsa sin tid på. Att de ska kunna hitta rätt områden så att den tid de lägger ner blir effektiv och blir liksom fruktbärande. Tack Herre för de här två familjerna som har kommit till tro. Tack för dop som är på gång inom någon framtid. Och tack Herre för att du bär hela församlingen. Du bär framförallt och speciellt på ett speciellt sätt Perola och Anna mitt i detta. Tack för tillökningen Herre. Tack för den välsignelsen. Vi ber om nåd över dem allihopa och vi ber om kraft till dem var och en. Tack för det här teamet som är med och bär och drar i församlingen. Att det växer, att det händer grejer, att det utvecklas. Vi ser hur din ande liksom verkar positivt, konstruktivt i församlingen och vi ber att du bara fortsätter det goda verk som du har påbörjat. Kom med din välsignelse över Perola och Anna och låt dem få komma närmare dig dag för dag. Lära känna dig bättre dag för dag. Också komma närmare varandra dag för dag. Ber om din kraft i Jesu namn. Amen. Och så ber vi Herrens välsignelse över Malmö Vinjard och Perola och Anna. Så Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Guds faderns och sonens och den helige andes namn. Amen. Amen. Tack. Fantastiskt. Amen. Mm. Vad gott att få prata med dig lite och få höra hur det går för er. Ja, jättekul att prata med dig också. Ja. Så får ni ha det så bra.
Hälsa Anna om hon är vaken och barnen när de vaknar. Ja. Och vi saknar er allihopa. Ja, vi saknar er också. Okej. Ha det så bra. Hej, hej. Vi hörs. Hej då.